Jag heter James Starr och undervisar på Johanna Lund. Jag heter Marie Johansson och studerar teologi kandidatprogrammet. Jag heter Pontus Adefjord och jag läser till präst i Svenska kyrkan. Började läsa här hösten 2014. Johanna Lund är en väldigt unik plats i Sverige som är dels en liten skola. En skola med närhet mellan lärare och studenter. Jag började mina studier på teologen på universitetet. Men sen kände att jag ville komma till en plats med en identitet. Jag har valt att läsa båda språken, både hebreiska och grekiska. Och jag tycker det är fantastiskt att det erbjuds här. Man får en bra grund att stå på här. Det handlar inte bara om att läsa det teoretiska här, utan det finns också utrymme för att växa in i det praktiska. Man får leda andakter och man får medverka i gudstjänster på olika sätt. Och det är kanske inte alla som har den möjligheten annars. Åh, alla ska läsa på Johanna Lund. Jag hoppas att så många som möjligt skulle kunna ägna ett år åt teologiska studier.